Ni ska vara hjärtligt välkomna till ytterligare ett avsnitt av Teknik i Akademi. Och den här veckan blir det ett gästavsnitt med mig, Johan Leitet. Och så har jag också med mig Linda Manila. Stort välkommen till dig! Tack ska du ha, Johan. Jättekul att få vara med. Ja, jättekul att ha dig med. Och min vana trogen här nu så tänkte jag så här att jag låter ChatGPT generera ett intro om dig. Så får vi se hur väl du tycker det här stämmer in på dig då. Och så här säger den då. Linda Manila är en passionerad samhällsentreprenör, stolt geek och tvåbarnsmamma som tar sikte på att revolutionera utbildning, inkludering och jämställdhet i det digitaliserade samhället. Samtidigt som hon utforskar hur tekniska framsteg formar våra liv och vår framtid. Kan du skriva under på det där? Oj, Jesus. Ja, men det var väl att ta i lite grann känns det ju som. Men, ja, men det känns ju lite som mig i alla fall. Ja det kan jag göra, men vad kul. Men berätta Linda, vem är Linda? Förutom det här då som vi fick här, eller ja, inkluderat de här bitarna då. Ja, men precis. Ja, vem är jag? Jag brukar... Om jag ska titulera mig kort någonstans så brukar jag kalla mig själv för forskare och företagare i gränslandet mellan teknik och människa och lärande. Och det är väl kanske där så här, liksom, om man ska teckna in mig någonstans så landar jag i det gränslandet. Jag är datavetare i grunden så jag studerar datavetenskap. Kom rätt snabbt in på utbildningsfrågor, inklusionsfrågor som tjej i en datavetenskaplig studiemiljö så var det ganska lätt att komma in på det. Inte enbart på grund av att jag var tjej och alla andra var killar, utan mer det att man pratar ju ändå på, ja, det här var ju slutet på 90-talet, så pratar man ändå om att ja, men datavetenskap, och man pratar inte digitalisering, men datavetenskap kommer att förändra världen, och det var mycket prat om det, hur teknikutvecklingen påverkar vårt samhälle. Och jag upplevde det som ytterst problematiskt, för jag hade själv inte heller under studietiden i gymnasiet alltså läst överhuvudtaget något kring data, utan det var ett intresse jag hade byggt upp själv via en Commodore 64 som jag fick som yngre. Och jag tyckte det var jätteproblematiskt. Att varför får man inte lära sig det här? Grunderna för datavetenskap i skolan på samma sätt som man får lära sig många andra ämnen. Så då kom jag in på utbildningsspåret och där har jag landat. Och forskar i datavetenskapens didaktik, har också disputerat inom det. Jobbar vid Linköpings universitet. Jobbar nu med frågor kring programmering och AI-läskunnighet i första hand då i grundskolan i dagens läge. Och sen är jag företagare och jobbar egentligen med samma frågor då också, men utan att ha en forskarhatt på mig. Ja, just det. Så det är väl ungefär jag i ett nötskal. Ja, och jag sa det till dig här tidigare. Jag känner ju så himla väl igen mig i hela den här bakgrunden. Vi då, får vi säga, brukar väl kallas generation 64 och inte av att vi är födda 64 utan snarare att vi är uppvuxna med Commodore 64 som kom där slutet 80-tal, början 90-tal och som har format väldigt, väldigt många och format stora delar av IT i Sverige i alla fall också kopplat till det. Du sa en sak, ett ord här som jag har sprungit på i fler sammanhang. Du sa AI-läskunnighet. Vad är AI-läskunnighet? Oj, var ska jag börja då? Jo, men om jag tar det från det här perspektivet. Jag är intresserad av utbildningsfrågor. Och om vi tänker då på, vi går tillbaka till digitalisering, så då kan man ju se på digitalisering som, jo men vi använder prylarna, vi använder det digitala, men å andra sidan behöver vi också ha en förståelse för det digitala för att kunna fatta medvetna beslut och vara en aktiv, så att säga, aktör i det digitala. Så det kräver ju en viss förståelse bakom också för att inte gå på alla bananskal och så vidare. Och det är ju det som har kommit in i läroplanerna via något som kallas digital kompetens. På något vis, att man inte bara har användningen utan också förståelse. Och då man kopplar an det istället, den här samma tudelningen i att använda och att förstå till AI-biten. Så då landar liksom AI-läskunnigheten mera i den förståelse vi behöver ha i ett samhälle som då präglas allt mer av AI. För att bli medvetna konsumenter och aktiva aktörer. Och igen, för att undvika de största bananskalen, om det nu går. Ja. Ja, men då är jag helt med. Och det här måste jag ha blivit, för det här höll du på med före ChatGPT också och de här frågorna. Men det här måste jag ha blivit en jättelyft kring de här frågorna nu.
Jo, men absolut, man lyfter ju ut, eller det blir ju mer än att man pratar AI som AI. Man benämner det och pratar AI istället för att på något vis bygga in det i det digitala. Där kan man ju ha en filosofisk diskussion kring, är digital kompetens ett paraply för AI också, eller behöver vi ha två begrepp? Men det brukar ju ofta vara så att när det kommer något nytt så är det lättare att hantera det om vi har ett begrepp att förhålla oss till. Det är lite samma med digital kompetens idag också. Det är kanske något som vi vuxna och vi Commodore 64-generationen behöver för att kunna förhålla oss till att jo, men det är den kompetensen som inte enbart har med det fysiska att göra, utan det är något som vi behöver relatera till i det digitala. Medan för ett barn, om vi går och frågar att ja, men vilken typ av digital kompetens har du tränat på idag? Så det kanske inte makes sense överhuvudtaget, för att det är ju bara kompetens. Liksom allt är ju mer eller mindre sammanflätat. Vad tycker du, är vi bra på att bemöta det här om vi tittar i läroplaner och så där? Eller, för det kom in ganska sent de här, alltså dels programmering som ämne och frågor rörande det digitala har väl kommit in ganska sent i läroplanen, eller? Ja, det beror väl kanske på hur man ser på det. Det blev ju en drive kring speciellt programmering där kring 2013 när en organisation som heter Code.org grundades i USA. I samma veva, de startade så här Hour of Code och alla skulle lära sig programmera en timme i alla fall för att få en bild av det. Så då var det en väldigt stor drive kring det och det skrevs strategidokument och både då inom näringsliv och på statlig nivå och både internationellt och nationellt. Och sen, jag bor i Finland och vi fick in det i läroplanen 2014, trädde i kraft 2016 och i Sverige var det då 2017 och så trädde det i kraft 2018. Så med det perspektivet sett så ja, då kan man ju tycka att det var sent i och med att uppropen kom redan 2013. Och det kom ju inte in som ett eget ämne utan det har ju skrivits in både då, i båda länderna hade skrivits in termer av digital kompetens som ju är ett man tänker sig att ja, men det är ett så här tvärvetenskapligt övergripande område som kan landa i alla ämnen. Vi kan inom SO-ämnena behöver vi fundera kanske på etiska frågeställningar medan vi i NO-ämnena behöver lära oss använda simuleringar och så vidare. Och samtidigt då också programmering i matte, teknik i Sverige och så att det också kan landa i andra ämnen. Så det finns ju där. Det finns absolut i läroplanen. Sen kan man ju kanske fundera mer på det, att vilka möjligheter har lärarna fått för att då faktiskt kunna ta in det här på ett så bra sätt som möjligt. Och där har vi ju i studier sett att det finns, och det är ju inte enbart i Finland, inte enbart i Sverige heller, men att brist på kompetensutveckling, brist på tid helt enkelt att faktiskt ta till sig det nya och att sen också kunna lära ut det eller undervisa det till eleverna på ett så bra sätt som möjligt. Så det görs ju inte bara av att det står i en läroplan. Så det är kanske stora utmaningar där. Jag utbildar ju också programmerare, men på universiteten då. Jag tänker, vad tror du om, alltså programmering har ändå varit ett ämne, det har varit väldigt viktigt att lära sig programmera under ganska många år nu, men vad tror du om framtiden? Nu när vi ser liksom de här stora språkmodellerna som kommer och även om de inte är specialiserade på programmering så visar det sig att de är ganska duktiga på det. Kommer vi att behöva omvärdera liksom vad vi menar med programmering och kanske lyfta in de här bitarna som du är inne mer på etiska frågeställningar och sådär mer framöver? Eller kommer vi fortfarande att behöva liksom den här riktiga spetskompetensen eller att alla ska kunna programmera i ett eller annat på ett eller annat sätt. Vad tror du det? Ja, det är ju en jättebra fråga och det är en fråga jag funderar ganska mycket på, speciellt med tanke på att ja, programmering ligger ju nu i grundskolans läroplan, men den programmering man hinner göra under de 9 åren, den är ju på väldigt, väldigt grundläggande nivå. Och då när ChatGPT, alltså den som baserar sig på GPT 3.5, då, när den kom så testade jag bara att ja, men är det här en vanlig programmeringsuppgift som jag vet att många lärare gör på årskurs 9, JavaScript-övning. Så var det bara, ja, men skriv kod som gör det här. Och den klarar ju det hur bra som helst och kommentarer och dokumentation och hela köret. Så då blev det ju, jag sa till dig här innan också att det kanske är bra att alla presentationer man har hållit kanske inte finns kvar att se på YouTube längre. Man kanske får äta upp några ord.
Så där är ju kanske just det här med att vad är viktigt att kunna kring den digitala världen framöver som allmän bildning. Sen är det en annan sak för de som ska utveckla systemen och faktiskt gå in, som behöver den spetskompetensen. Det är ju en annan sak, men jag tror att man behöver skilja på dem ganska mycket. Det tror jag ju man har gjort hittills också. Men man kanske har sett på programmering som i grundskolan till exempel som en kompetens som bara ska in för att vi ska förstå programmering, för att förstå grunderna för det digitala. Där kan jag ju fortfarande tänka mig att den förståelsen, den försvinner ju ingenstans, eller behovet av den förståelsen, att man fortsättningsvis förstår att det är en människa som i största delen i alla fall hittills har skapat våra system, och det kan ligga agendor bakom, och helt enkelt att om vi är missnöjda med ett system och hur det fungerar, så har vi då ett transparent system, så kan vi kolla in i koden och säga att där ligger ett fel, och att man får den här förståelsen för att det, programmen är ju ändå byggstenarna för det digitala samhället. Sen hur långt man drar det är ju en annan fråga, och där tänker jag att det kan vara svårt att motivera att alla grundskolelärare till exempel ska kunna programmera för att undervisa det vidare. Du sa ju att du bor i Finland. Hur debatten i Sverige just nu har ju handlat ganska mycket om bromsa digitaliseringen i skolan, gå tillbaka till det mer traditionella och sådär. Nu har det ju förvisso precis varit val i Finland då, men hur ser debatten ut hos er? Ja, vi har ju haft den debatten genom åren, precis så som den har flammat upp och lagt sig i Sverige också. Så det är ju, vi ser ju lite samma här också. Utbildningen är så här, traditionellt har utbildningsfrågor inte varit lika politiskt laddade i Finland som de kanske är i Sverige. Att man försöker inte kanske skaffa poäng på det, att man gör om för eller gör stora drastiska drag inom utbildningen. För tillfället upplever jag inte att vi överhuvudtaget har motsvarande debatt här i landet. Men som sagt, vi har just haft val, så att jag kanske låter det förbli obesvarad. vi har däremot, så det har funnits ganska mycket satsningar kring att, för en av kritikerna mot läroplanen som kom då när digital kompetens skrevs in, oberoende av vilket land vi ser på, så är att den är ju väldigt flytande, den är väldigt, skrivningarna är väldigt så här öppna. Man kan göra väldigt lite eller man kan göra väldigt mycket, och så med samma skrivning kan man uppfylla man kan uppfylla samma skrivning på många olika sätt. Så då har både lärare och skolledare och liksom väldigt många har efterlyst mera ledning kring det, att vad innebär det egentligen, hur ska vi tänka kring progression och så vidare, att vad ska vi göra i årskurs 1, vi kan ju inte hålla på med samma sak genomgående, utan det måste ju finnas en progression. Och där upplever jag att utbildningsministeriet, eller det som undervisnings- och kulturministeriet hos oss, de har satsat en hel del på att faktiskt göra den typ av kunskapsbeskrivningar så att det blir tydligare vad som krävs och förväntas. Och där faktiskt ligger AI med också från ett och ett halvt år tillbaks. Så det är ju trevligt. Oj, ja. Om vi kommer in på det här med AI då, vi har inte undgått att vi har nog haft det som tema i varenda avsnitt i den här podden hittills, och det kommer nog fortsätta att vara så även framöver. Och jag läste någon bloggpost som jag tror du författade eller var med i på något sätt, och du var lite, du uttryckte nästan en liten oro att vi lätt fastnar i lite domedagsprofetier rent allmänt kopplat till AI, och den fällan kan man ju säga att vi har gått i podden. För de som har lyssnat, och så har vi haft den här mörka perioden nu, och nu ska vi försöka lyfta liksom här och titta på de positiva bitarna. Men kan du utveckla lite där, vad är risken där, ser du, eller hur ser du på den här utvecklingen rent allmänt? Jag tänker ju lite så här, som jag har lyssnat på alla era avsnitt eller de senaste i alla fall, så jag vet precis, och det är ju det som är på något vis lite, det är en väldigt konstig känsla av att vara upprymd och nyfiken och lite så här småivrig på att testa saker, samtidigt som man har något som lite så här knackar på där bak, det är lite skrämmande också samtidigt. Och de två tankarna tänker jag att man får vänja sig vid att ha i huvudet framöver. Och då tror jag att det är viktigt att man har bägge två. Att man inte går in i just den här domedagstanken att det är kört. Jag kan lika bra lägga mig ner. Det är ju sällan en bra strategi för något. Nej, och det som jag kanske, jag vet inte vad du har läst, men det var i alla fall i en tråd på Facebook som det
eller kanske det var ett blogginlägg, jag kommer inte riktigt ihåg. Men just det här med att, speciellt om man tänker ur ett folkbildande perspektiv, för jag tror ju att det är en av de, eller just det här med AI-läskunnighet och hela den biten, att nu kom ChatGPT och plötsligt pratar alla AI. Det har ju fått alla att liksom på något vis bli medvetna om att ja, men det finns något sånt här och det kan faktiskt ha en konkret inverkan på mitt liv. Inte enbart på andras liv utan på mitt liv också, på det sätt jag lever mitt liv. Och då blir ju det här att ha en förståelse för vad det innebär. Det blir ju allt mer viktigt att kunna förstå grunderna för vad AI är, varför man inte kan lita på allt och så vidare. Och då tror jag att det blir väldigt svårt att öppna upp en sån folkbildande diskussion, att föra en sån folkbildande diskussion och väcka människors intresse för AI om vi enbart öppnar upp diskussionen ur ett domedagsperspektiv. Så det tycker jag är problematiskt. Sen finns det ju domedagsperspektiven, det finns det ju absolut. Men jag tänker, man vinner ju ofta mer på att ha en balanserad diskussion, för det finns ju ingenting som är enbart negativt. Om vi då tittar på, vad ser du för skolan här, för fördelar med de här verktygen? Både i ett väldigt kort perspektiv, men kanske ännu mer intressant i ett lite längre perspektiv. Hur ser du på de bitarna? Ja, om vi nu pratar verktygen. Jag vet inte om du såg, det kom en ny TED-talk med Salman Khan från Khan Academy. Yep. Och den var ju väldigt så här ögonöppnande. Det är ju kanske lite det man har tänkt sig också. Då när ChatGPT kom, så då kallade jag den ganska snabbt. Liksom. Ja, men det här kunde ju bli en lärkompis på steroider. Jag tror han använde också samma on steroids. Yep. Så det var så här, ja, lite yep. rätt jag tänkte yep. i alla fall. Och det var ju väldigt... Det är på något vis, det ser ju ut att vara en så naturlig del. Och man förstår ju att ja, men det här ger ju massiva möjligheter till så många. Att man kan gå in i en uppgift, ställa frågor kring uppgiften utan att få ett direkt svar. Mm. Utan att man istället får en fråga tillbaka som tvingar en att fundera på att ja, okej, jag måste tänka så här för att kunna lösa uppgiften och så vidare. Så jag tror att det finns väldigt mycket just kring det här att ha en personlig lärkompis som alltid är tillgänglig. Där tror jag ju just på den här kompensatoriska utjämnande möjligheten i kanske både ett långt och ett, eller kanske både ett kort och långt perspektiv. Sen tror jag också att det har vi ju sett i all diskussion kring fusk och så vidare, att det tvingar oss att utmana, eller det utmanar ju vår syn på vad kunskap är, vad lärande är, hur vi kan visa att vi kan någonting, hur ska vi tänka kring examination. Så där tror jag också att det kanske på ett positivt sätt tar tag i oss och skakar om oss lite och säger ja, men det här har ju egentligen inte funkat hittills heller. Man har ju alltid kunnat fuska, men nu blir det så tydligt att oj, nu kan alla göra det. Då blir vi tvungna att tänka om lite grann. Mm. Mm. Ja, men jag såg också den här Khan Academy TED-talket där, och vi kommer givetvis att länka det här också, så har man inte tittat på det och är aktiv i skolan så tycker jag absolut att man ska dyka in och kika på det. Jätteintressant att se just men här landar vi också i det här att det gäller ju att det är återigen det amerikanska modeller som ligger till grund för det här. Vi skickar datan, vi har hela den här GDPR-debatten och svårigheten att kanske faktiskt praktiskt använda det här i grundskolan. Jag tror som lärare får man nog vara lite rebellisk och kanske liksom men visa de här verktygen för sina elever utan att behöva tvinga in eleverna i verktygen på något sätt. Så här är ju ett jättejobb också framöver att se till att få ut de här verktygen för den svenska och finska marknaden på något sätt så att vi inte fastnar i de amerikanska verktygen. Och hur det där ska gå till, det är ju risk att det blir jättesvårt. Men jag vet inte om du har hört någonting från... Jag tänker så här, läromedelsföretag och så där, om det är någon som är på bollen där. Nej, den diskussionen har jag inte direkt insyn i och koll på, så det vet jag faktiskt inte. Nej. Men det är ju klart att just GDPR är ju en jättestor frågeställning idag. Det är det ju absolut, och där får vi ju hoppas att de nordiska eller svenska finska språkmodellerna kommer i kapp så att man kan erbjuda egna. För det blir ju en fråga om makt det också, att vem språkmodeller styr de tjänsterna vi sedan använder.
Hur var det att vara kvinna inom datavetenskapen på 90-talet? Eller din uppväxt egentligen? När jag växte upp så hade jag nog inte koll på att jag inte borde tycka om teknik. Alltså det kom ju som, jag växte upp på en liten, liten ort i det som kallas Österbotten, på andra sidan Västerbotten i Sverige. Mm. Och man pratar ju filterbubblor idag, och ja, men vi följer det som står in, som finns inom vår egen bubbla. Vi hade ju våra bubblor på den tiden också, läste lokaltidningar och såg några tv-kanaler, och i den bubblan så hade ingen berättat för mig att jag inte skulle gilla teknik som tjej. Så när jag kom till universitetet så kom det ju faktiskt som en, helt ärligt, som en överraskning att vi var två tjejer och resten var killar. Mm. För jag hade ingen koll. Det var inte så man diskuterade. Mina kompisar, vi spelade, det var inte bara jag som spelade Commodore 64, det var många andra av mina tjejkompisar som gjorde det. Men jag upplevde det aldrig som problematiskt i sig att vara kvinna. Det gjorde jag inte. Jag har aldrig upplevt att jag skulle vara åsidosatt eller på något vis felaktigt behandlad på grund av att jag är kvinna i databranschen eller datavetenskapsbranschen, så att säga. Så jag har nog aldrig haft något problem med det egentligen. Men om man då tittar snarare, om man vänder på lite och tittar, vad har det inneburit för digitaliseringen att det såg så ut på 90-talet, att det var främst sådana som, då var det ju jag som satt på andra sidan, där som liksom den stereotypiska programmeringsstudenten liksom 97 och så. Jo, men det är ju det att det finns ju massa studier kring vem som, varför tjejer väljer bort ett visst ämne eller teknikämnen och så vidare, och där är ju bristen på förebilder, det är ju en väldigt, väldigt stor orsak vad man kommer fram till i studie efter studie. Så att om man, det finns det här uttrycket if you can't see it, you can't be it, så man aldrig ser någon som man kan identifiera sig med, som håller på med något, så då minskar också chansen att man själv ser sig i den rollen. Så det är ju en, det har, så bristen på förebilder förstås, så och den har vi ju fortsättningsvis kanske också inom de datavetenskapliga utbildningsområdena, att det är ju fortsättningsvis väldigt manligt. Det jag fiskar lite efter, jag tänker att liksom, om man tittar på stereotypen som utbildade sig då, så är det ju ändå de personerna som vi på något sätt har byggt vår digitala infrastruktur i mångt och mycket. Och den har ju egentligen grunden i någon form av monokultur. Så här. Om man jämför, men nu tittar jag, eftersom jag är programansvarig för en IT-utbildning idag, så kan jag titta, och då ligger vi in på utbildningen nästan, ibland faktiskt exakt 50-50. Och framförallt så är det inte bara en fråga om genus i det fallet, utan vi ser ju också idag att vi har studenter som inte kommer kanske direkt från gymnasiet, utan man har en helt annan bakgrund, man har jobbat inom olika branscher, och det är ju en sån fantastisk kraft när man får verktyget, superverktyget programmering, och har liksom en tidigare bakgrund i ett annat ämne, och sen så kan man helt plötsligt börja liksom se att oj, om jag tar programmeringen och applicerar det på min före detta roll som sjuksköterska eller veterinär eller vad det kan tänkas vara, så helt plötsligt så får vi in programmeringen i alla branscher. Men det har ju tagit, alltså nu pratar vi ju 25 år i alla fall, 30 år kanske, så för att komma dit. Och då blir jag lite skrämd här för några veckor sedan, när då Anders, som också är med i podden här, han undersökte lite hur det såg ut i en av de då större globala grupperna för just ChatGPT. Och jag bad om lite dagsaktuella siffror. Det är faktiskt fortfarande som så att 6% utav de som är med i den här gruppen då, som är 850 000 nu, 6% är kvinnor i den där gruppen. Och det känns ju jättetrist. Varför blir det så här hela tiden, tror du? Ja, det är ju en jättebra fråga. Det kan bero på så många saker, och det är ju jättesynd. Jag tycker det låter jättebra när du beskriver just den här mångfalden, för det är ju mångfald vi vill ha, precis som du säger, det är ju inte genus enbart. Det är ju liksom, ju fler vi är som kan se på ett problem ur olika perspektiv och framförallt skapa lösningar som beaktar flera perspektiv och som kan möta andras, många andra behov och inte enbart egna, desto bättre lösningar får vi ju. Men det är ju något som, alltså man har ju studerat där väldigt, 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 väldigt många, många år. Jag kommer ihåg när jag skulle börja doktorera, så då hade jag den tanken att jag vill liksom studera varför kvinnor inte gillar IT, eller varför kvinnor helt enkelt inte söker sig till en
till en mer tekniskt inriktad IT-utbildning. För det finns ju också sådana som inte var, eller fanns på den tiden sådana som inte var tekniskt inriktade men ändå IT. Och där var det ju 50-50. Men då kommer jag ihåg att då sa min handledare att ja, men du vet ju att folk har tittat på det väldigt länge och man har ännu inte kommit på något svar. Men jag fick in det som en del i alla fall i avhandlingen. Men det att, ja, vi borde väl bli bättre på att locka med fler helt enkelt. Ja. Bjuda in fler. Ja, det, och öppna upp diskussion för... Jag spelar Call of Duty själv och där finns ju också liksom Ladies of Call of Duty på Facebook. Varför? Jag är också med i Call of Duty, men jag är också med i Ladies of Call of Duty. Så kanske man behöver ha en Ladies of ChatGPT. Och det är ju lite tråkigt också, för då blandas ju inte perspektiven. Precis, jag letar här i min, jag tänkte, för jag läste precis ut här att uppfinna världen med Katrin Marshall. Jag vet inte om du har läst den, det handlar lite om just så här, varför blev det som det blev i teknikhistorien. Och hon tar exempel, bland annat då så grundar hon lite på det här med varför det allting här. Nej, du är tillbaka. Jag är tillbaka. Nu är du tillbaka. Ja, precis. Det blev någonting. Jo, varför resväskor fick hjul så sent? För det dröjde faktiskt väldigt, nu kommer jag inte ihåg exakt årtalet när det här väl kom. Men det här var ju en uppfinning som hade funnits ganska länge. Men på ett sätt som vi har sett genom teknikhistorien, även liksom när det kommer till elbilar som vi hade tidigt. Men det var någonting manligt med de här liksom, skitiga motorerna och det skulle vara lite farligt och det skulle inte vara för enkelt. Och samma sak då med resväskorna då, man ser att nej, men det, man ska minsann kunna bära sin resväska, inte ska man behöva liksom gå med den där med hjul och sådär, och så har det där återkommit. Jag tycker det är så synd, och framförallt när det kommer till, när vi tittar nu på AI, för det är ju inte heller speciellt, alltså det är ju verkligen någonting som, de här verktygen är ju så enkla idag, så att det är ju också något som verkligen borde attrahera precis alla, gammal som ung, och frågan är bara om det blir, jag har väl kommit på mig själv ibland att man, när man blir väldigt entusiastisk för någon så är det nästan så att mottagaren på andra sidan går i lite försvarsställning. Så här. Jag har nästan svårast att få igenom och använda de här verktygen hemma då. Jag är mycket lättare på andra ställen. Jag vet inte om det är för att nu tjatar han om det där igen. Liksom, nej, jag orkar inte titta på det. Jag vet inte vad jag ville med det resonemanget, men om jag ska ge ett tips i alla fall så kan jag rekommendera att uppfinna världen. Så den kommer också att länkas här nere då. Men vad kan vi göra någonting konkret? Liksom? Du pratar om förebilder, det är också så här klassiskt. Jag har sett också studier på att det finns också en fara med förebilder, speciellt om det är få förebilder. Mm. För då kan risken bli att kan man inte identifiera sig med den här påstådda förebilden så blir, får du motsatt effekt. Så det handlar ju om att liksom inkludera på väldigt bred front där. Men det som vi kanske har sett, eller just det, när vi har studerat programmering till exempel, så många tjejer upplever att det som man gör i skolan, eller många, alltså de som vi har studerat, många av dem, i mellanstadiet till exempel, så upplever att jo, men vi programmerar ju, men det är ju, jag lär mig ju ingenting. Eller det att jo, men jag programmerar, men det är ju tråkigt. Jo, vi programmerar, men det ger mig ingenting. Mm. Och det är kanske också, eller det visar ju också tidigare studier, just det här med att man behöver känna att det ger en någonting för att få den där positiva upplevelsen som sen i sin tur kan öka intresset eller bibehålla intresset eller i alla fall på något vis inte göra att man direkt bara säger nej, det här är inte för mig. Så jag tror ju det att positiva förebilder och att möjliggöra positiva upplevelser där man själv känner att ja, men det här var något för mig, jag fick någonting av det här, precis som du beskrev kring sjuksköterskan som, eller sjuksköterskan som plötsligt har ett väldigt kraftfullt verktyg i programmering för att göra något som tidigare kanske har varit omöjligt eller som man har varit tvungen att gå alltid via någon annan för att få någonting gjort, och så blir det ändå inte så som man själv hade tänkt sig. Så det är att man har de här, man känner att det blir en, ja, med barn brukar vi prata om superkraft, att ja, men vad är din, hur kan du använda det här som din egen superkraft, i vilka sammanhang kan du ta in då, säg AI eller programmering eller vad det än kan vara. Så jag tror ju mycket på det här att visa via positiva exempel och positiva upplevelser. Sen en annan sak, hur man når ut med dem. Mm. Men det är centralt, tror jag. Mm.
Ja, just det. Och inte bara, för jag kan nog, om jag tittar tillbaka på min resa så kan ju mycket ha handlat om också att jag tyckte det var kul med programmering bara för programmerandets skull. Mm. Liksom, så här, inte nödvändigtvis att jag såg ett, titta, jag kunde göra det här eller jag kunde förändra det här, utan väldigt mycket bara, ja, det var intressant med algoritmen i sig eller liksom sådär. Och där kanske också är viktigt, eller är det väl viktigt att visa på slutprodukten. Ja, men precis, det här tvärvetenskapliga, att se att ja, men det här kan användas på det sättet i så många olika ämnen och områden för att göra nytta. Mm. Nu kanske jag ställer dig på pottkanten här, men jag tänker så här, om du skulle få, du ska ta fram en ny utbildning på Linköpings universitet till exempel här nu inom, Jag ska inte lägga orden i munnen här, så jag vill egentligen inte säga programmering, men mm. en utvecklare, ska vi säga så, en modern utvecklare som ska liksom framöver. Vad skulle du vilja väga in i den typen av utbildning i så fall? Oj, en hel utbildning. Inte bara någon kurs, utan en hel. Nej, jag tänker liksom en utbildning. Mm. Nu efter 3 år så kommer de här studenterna gå ut och så ska de liksom vara förberedda för utvecklarrollen så som den ser ut om då. Ja, 5 år blir det väl om man börjar påbörja det här nu då. Det arbetet. Mm. Ja, jag börjar från det icke-tekniska, så jag tror att etik och samhällspåverkan, något i den stilen, jag vet inte vad den skulle heta, men ganska stor dos av det tror jag vi kommer att behöva framöver. Och den skulle jättegärna få vara tvärvetenskaplig. För jag tänker mig att då får man in de verkliga frågeställningarna, då kan man säga, ja, men jag har tänkt att jag ska bygga ett sånt här system, och så kommer sjukvården emot och säger, ja, men har du tänkt på det och det och det? Så det skulle jag vilja ha, en rejäl dos etik, där åtminstone en del är tvärvetenskapligt. Man pratar ju mycket idag om hur viktigt det är med de här, om AI kommer att klara av alla våra liksom, rutinuppgifter, så vad blir det viktiga? Så det kommer jag ihåg att jag upplevde själv i alla fall, nu är det ju väldigt länge sedan jag studerade. Men just att lära sig bra samarbetsformer, liksom hela den biten, att hur kan vi samarbeta, hur kan vi lära oss hålla ut och inte ge upp och hitta nya problem. Både hitta nya problem men också sen tillsammans kunna lösa dem. Problemlösningskurs kanske. Mm. Sen tror jag ju att programmering kommer att behövas även framöver. Det tror jag absolut. Och många andra traditionellt tekniska kurser också. Uh-huh. Men jag tänker ju att kanske de här mänskliga egenskaper, de kurserna som har med det mänskliga att göra och mellanmänskliga också. För några år sedan så läste jag en artikel där man pratade just om det, att allt fler, speciellt i USA var det ju väldigt trendigt ett tag, att från alla utbildningar så gick man en grundkurs i programmering. Och då var ju inte tanken att man själv skulle bli programmerare, utan då pratade man om att man skulle bli conversational programmer. Mm. Alltså en programmerare som helt enkelt kan, eller en person som kan prata med programmeraren på ett så bra sätt som möjligt. Att man tänkte då att om man har den här ena kursen med programmering så kan man bli en bättre conversational programmer. Att man kan bidra och diskutera på samma nivå. Och den samma färdigheten behövs ju då också på, så att säga, på tekniksidan. Att hur kan vi då ta i beaktande de beställarens behov och önskemål. Mm. Ja, men spännande. Ja, vi är ju helt med dig här, så att du bekräftar bara det, de tankar jag har också. Och jag tänker också hela den här juridikbit och så där tror jag också kommer att bli viktigare och viktigare, och kravställningar du är lite inne på här också tror jag också kommer att vara just det här att arbeta mot någon beställare på något sätt, att man tar in krav på det sättet. Så vi får väl se. Nu har jag ju uppslag här till att jobba om en ny utbildning då, så det tackar jag för. Vi får väl se. Jag tänker så här, du sa ju, jag tycker det är lite spännande med det här att du har både det entreprenöriella och liksom den traditionella forskarrollen. Så där. Hur kombinerar du de här bitarna? Ja, med procenter är det ju lätt att säga att jag är 49% forskare och så jobbar jag resten med annat.
Men det är ju, på något vis tycker jag att de rollerna går väldigt väl ihop med varandra också. Ofta så kan den ena rollen matar på den andra och ger uppslag för den andra rollen. Nu senast förra veckan så var jag, i början på veckan så var jag som föreläsare ute och höll lite processamtal och sånt kring AI-läskunnighet och AI-utbildningen. Då hade jag ju liksom företagarhatten på mig. Men det är väldigt svårt att säga att ja, men nu hade jag inte forskarhatten på, för därifrån den diskussionen kom det ju väldigt mycket sånt som jag nu känner att det vill jag få in i en forskningsansökan. Mm. Bland annat begreppet teknologibildning som vi funderar på att ja, men om vi skulle vilja skapa ett nytt folkbildande ämne. Något som vi kunde säga att ja, men det här är ett ämne som många skulle kunna läsa. Digital kompetens har ju den liksom, det används ju som det här tvärvetenskapliga, men på något vis så vi hade en lång diskussion i då den här processen som jag ledde kring det att hur mycket mer kan vi lägga på lärarna i skolan till exempel. För nu har ju digital kompetens har ju landat på alla. Alla ska klara av att undervisa det. Nu kommer AI. Ja, då kommer AI-läskunnighet på alla. Och då är frågan att hur långt kan vi sträcka det istället för att säga att men nu behöver vi ett eget ämne för att fånga upp allt det här nya som händer. För frågan är också att hur länge kan vi gå i att ha ett samhälle som är väldigt digitalt, som bygger väldigt mycket på att vi har AI i vår ficka och vi liksom har allt mer av våra vardagliga, allt det vi gör påverkas på ett sätt eller annat eller medieras av det digitala. Hur länge kan vi ha det utan att säga att det här är värt sitt eget ämne? Det är ju en politisk diskussion förstås, men det var därifrån vi kom och då funderade vi på att vad skulle det kunna heta? Och på finska så finns det något som heter teknologia kasvatus, blev det finska lektionen för idag. Och det blir ungefär teknologifostran om man översätter det. Men fostran funkar inte riktigt på svenska. Så då kom vi in på teknologibildning. Att det kunde vara, då får man in liksom, ja, det som jag sa att vi borde ha i en universitetsutbildning. Yep. Ja, men då fixar vi det till en kurs bara och så säger vi att det här är ett allmänbildande kring det. Så då fick jag ju från den diskussionen fick jag massa med mig till att ja, men det här skulle vara jätteroligt att göra något forskningsmässigt på. Och detsamma händer alltid andra vägen också. Mm. Så de två hattarna funkar jättebra. Procentuellt är det lätt att säga en sak, men i praktiken ser det ju väldigt olika ut beroende på. Men det, och båda ger ju frihet på något vis, för det har jag ju märkt att jag drivs av det, att när det kommer en ny fråga så vill jag kunna hoppa på den direkt. Och det kan jag ju göra som företagare, att då har jag ju möjlighet att ja, men, nu kollar vi det här i liten skala. Medan då om jag är i forskarrollen kanske först behöver söka medel och få ett projekt och det blir liksom en, det får mera tyngd, men fail fast-mentaliteten får jag mera på företagarsidan. Mm. Mm. Men då är det precis, det blir ju ganska tätt kopplat och då antar jag det är mycket föreläsningar och så här ute på nu och annan typ av uppdrag. Hur reser du mycket och så där också, eller hur ser den biten ut? Jo, jag reser en hel del. Det blir ganska många resor. Även om en del händer så här som vi just ses nu också digitalt, men en hel del resor också. Jag tänker på det här med AI som vi har pratat så mycket om. Jag tappade bort min fråga här nu. Så jag får pausa på den lite. Den kommer nog tillbaka här snart igen. Men är det någonting som vi inte har pratat om idag som du tänker, men det där måste vi ändå beröra. Det är viktigt. Nej, men jag tycker väl att vi har varit inne på ganska många saker sen. Har du några det är kanske råd? Det här, ja. Ja, nej, jag tänker så här, har du några, det är mycket, många inom skolvärlden som lyssnar på podden har du, och säkert jobbar ganska ute i verksamheten med de här frågorna dagligen. Har du några så här medskick liksom att hur ska man, om man inte, hur ska man närma sig de här nya teknikerna nu med sina elever? Har du några sådana här konkreta liksom, exempel som du har sett att oj, vad de där gjorde det bra?
Det första är väl kanske att faktiskt våga testa. Det var ju samma råd som också gick igen då när programmeringen kom in i läroplanen, att faktiskt ta sig tiden och våga testa. Man behöver ju inte lägga särskilt mycket tid på, eller det tar inte särskilt mycket tid att komma in på AI och testa det, för det är bara att skapa ett konto på OpenAI och testa ChatGPT eller gå in på Midjourney och testa det. För jag tror att väldigt många, eller man pratar ju idag om att alla pratar AI. Och så är det nog, men sen tror jag ändå att det är en ganska stor del som inte har testat själv. Och det är ju först när man testar själv som man får en känsla för att oj, jaha, det är det här det klarar av. Att det är att man ser andras exempel, det är ju inte samma sak som att man själv skriver in sin fråga och märker hur den börjar liksom skriva svaret. Så det tror jag absolut är något, att har man inte testat än så absolut pröva på och se vad som händer och se vilka möjligheter det ger. Både från ett elev- och ett lärarperspektiv. Sen är det ju många som tar fram det i klassen tillsammans med eleverna och går in i en diskussion med ChatGPT kring någonting. Det känns ju som att ChatGPT kanske är den enklaste ingången för att lyfta det här i klassen. Och sen för en dialog med ChatGPT där då eleverna också får komma med input i prompten till exempel. Och den vägen då på något vis öppna upp det också och visa som lärare att jag känner till det här. Och jag vet liksom vad som är möjligt och vad som inte är det. För då kan man ju också föra en dialog kring. För det tror jag är väldigt centralt, att man visar eleverna att jag vet att det här finns. Och att man kan ha ganska, beroende på ålder förstås, låg- och mellanstadiet, då är det inte meningen att eleverna ska använda ChatGPT. Men att man där i den åldern där man tänker att nu finns en risk eller möjlighet, beroende på hur man ser på det, att eleverna faktiskt använder de här verktygen. Att man har klara riktlinjer och säger att ni får använda på egen hand om ni vill på det här sättet, men när vi har det och det så förväntar jag mig att ni gör det på egen hand till exempel. Men så att det är klara rör, eller raka rör på det viset, att det finns en tydlighet i det. Det tror jag är viktigt. Men också att se för egen del, att vad kan jag göra med det här? För att man pratar ju mycket om, förutom AI-läskunnighet eller AI-literacy, så pratar man också om AI-readiness. Och det har man ju pratat tidigare om, framförallt inom andra organisationer. Men nu börjar man ju också se på det ur ett utbildningssammanhang. Att vad behöver vi, så att säga, som organisation eller i min roll i den här kontexten? AI-readiness är liksom mer kontextspecifikt. Att som förälder kan jag behöva en helt annan AI-readiness. Eller som företagare behöver jag en, och som forskare något annat. Men vad behöver jag som utbildning? Vad behöver jag veta? Vad vill jag, till exempel om man tänker på uppgifter? Det brukar vara en fråga jag ger många lärare att fundera på. Vad skulle du vilja, vilka uppgifter skulle du gärna ge bort? För jag är helt säker på att det finns sådana uppgifter som man tar sig igenom varje dag och bara tänker, om jag skulle slippa det här. Schemaläggningen kommer ofta som ett av de första förslagen, av någon konstig anledning. För då blir det ju väldigt tydligt på det viset att det här, det kan jag gärna bli av med. Jag kan ge det till en sekreterare, men vi vet alla, vi har råd med den typen av tjänster längre. De har liksom outsourcats tillbaka till de som, eller vi får köta de uppdragen själva. Så varför inte då kunna ge det till en AI-lösning till exempel, om den kan köta det på ett rättvist och så att säga etiskt rätt sätt. Och sen samtidigt också, vilka saker vill du inte ge bort? Vilka sådana uppgifter, vilka uppgifterna som du vill hålla kvar? Och då är det ju alltid det mellanmänskliga som man då lyfter fram där. Och det visar ju på något vis det att det finns ju mycket att vinna på att använda de här tjänsterna. Men igen kommer vi in på det här med inklusion, att vi behöver ju då ha de människorna med i, så att säga, pipelinen när vi diskuterar, när vi utvecklar, när vi köper in system framför allt. Så att den AI-readiness som man, eller att AI-readinessen faktiskt då blir så bra som möjligt, så att man kan använda verktyg på det sätt som man borde kunna i den kontexten, och inte så att man får något verktyg som är utvecklat för något annat och så ska man försöka pressa in dem i den egna verksamheten där. Och jag tänker, jag blev ju så positiv, jag hade ju Patricia Diaz med här i tidigare avsnitt, och jag blev så glad då, för jag tänker att alltså det finns en sån fantastisk kraft ute på skolorna med lärare som liksom är på bollen. Allting behöver ju inte alltid komma uppifrån, utan det finns ju väldigt många lärare som tar tag i det här såklart. Men det är väl också risken här nu att
det blir de, och där är väl skolans uppgift jätteviktig då, att jämna ut spelplanen här för, så att alla elever får samma möjligheter. För det är ju risken att vissa elever kommer att få testa på att använda de här verktygen väldigt, väldigt mycket nu, medan andra kanske inte ens kommer få höra talas om dem. Och jag tänker att där är det väl viktigt då med, Skolverket kom ju ut nu med en kortare skrift kring AI och hur man ska tänka med de här verktygen. Jag länkar den här under också. Men ja, och där är det väl viktigt att vi alla på något sätt är med också och trycker på. Absolut, och det är ju på något vis, det är ju en global utmaning eller en global möjlighet. Jag var i Hamburg på en AI literacy workshop i samband med KAI-konferensen förra veckan, och då var jag, min del var i ett spår om då K-12 education. Där fanns också kring etik och lösningar, så det är ju AI-lösningar. Så det var väldigt intressant, för allt gick ju, allt handlade egentligen om samma sak. Och då i det spåret som jag var på, när vi då hade en panel, så visade det sig att vi alla, det var från USA, från Tyskland, Italien och så var jag där. Alla har ju samma utmaning, att vi har, ja men nu har vi det nya innehållet som borde in någonstans. Alla tänkte, ja men det är ju lärarna som kommer, det kommer att landa på lärarna. Och sen, hur gör vi det på ett så bra sätt som möjligt? Så det tänks väldigt mycket på det här på väldigt många håll. Men sen gäller det ju att hur kan man få in det på ett så bra sätt som möjligt i skolan, så att det faktiskt får den utjämnande effekten, att det blir så att mina barn har liksom tröttnat på ChatGPT varje gång jag säger det, så de säger, nej, inte igen mamma. Ja. Så vissa får ju det hemma, då behöver man kanske inte det utjämnande i skolan heller, för att man stöter på det hemma, man för de diskussionerna hemma. Men för någon, precis som du säger, någon som aldrig möter det i skolan och inte heller möter det hemma, så då har man ju en helt annan plan att utgå ifrån jämfört med de som antingen då får det hemifrån eller i skolan. Mm. Så att, men man, det är ju lite det här med hur mycket kan man sätta på lärarna fortsättningsvis. För det kommer ju, det är ju liksom nytt innehåll. Och nu tänker jag att alla som lyssnar på podden har säkert varit inne och testat. Men ändå, om man jämför med, som du sa, alla borde testa programmering, liksom, som man kanske sa då för 10 år sedan, något sånt där. Så den startsträckan är ju lite högre ändå. Alltså, visst, det finns bra webbaserade verktyg som man kan använda för att komma igång, men det känns som att trappsteget att faktiskt testa något av de här AI-verktygen, det är så mycket lägre nu. Så att man bara, om man lyssnar och har med sig det, att det är faktiskt inte, det är inte många minuters jobb, och det är väldigt, väldigt enkelt. Och när man väl testar så den stora risken är väl att man blir fast rent tidsmässigt. För jag skulle ju önska att de här verktygen hade redan nu då sparat massa tid för mig. Och det gör de ju i situationen, så ibland så sparar de tid. Men det är ju snarare som så att man hamnar ner i kaninhålet och försöker göra saker ännu mer ambitiöst än vad man tidigare kände att man hade tid att göra. Så tar det ändå 3 gånger så lång tid i slutändan. Förhoppningsvis blir väl resultatet bättre då kanske. Det är väl det man får. Ja, men det är ju kanske lite det jag tänker också, för att man, just den här diskussionen som uppstod kring fusk till en början, så då utgick man ju från att ja, men vi människor är lata. Vi tar alltid den vägen där ribban är som lägst. Men samtidigt när jag lyssnar på dig, så då, och så känner jag också att ja, men istället så hjälper ju mig att höja ribban från vad jag hade tänkt göra annars. Så ja, men plötsligt kan jag höja ribban och ta mig över där den är lite högre. Och så just det här med att ja, men jag vill inte gå in på domedagsprofetian, och jag vill inte heller tro att eleverna enbart eller studenterna enbart skulle använda det för fusk, utan jag kanske hellre då också säger det att ja, men de som vill fuska så hittar alltid sätt att fuska, men att man kanske istället då kan se det just som att ja, men det här är ett verktyg, eller de här verktygen, de här stöden, nu är ju ChatGPT bara ett, men liksom AI-lösningar som utvecklas för att faktiskt då kunna stöda i lärande till exempel, kan göra så att vi kan höja ribban för allt fler, så att allt fler kan ta sig över ribban där den är högre, istället för att ja, helt enkelt inte då ha det stödet som behövs för att kunna ta sig högre än det som man kanske själv ser framför sig, att inte bli utmanad, inte få den hjälp som behövs. Det har varit jättetrevligt att prata med dig idag, Linda. Om man är mer nyfiken på dig och vill komma och lyssna på dig och sådär, har du någon konferens eller någonting på gång där man kan lyssna på dig, eller någon social media vi kan styra in folk till?
Jo, men absolut. Ja, men konferenser har jag många, men de är väl mer eller mindre slutna, kanske en del av dem är öppna. Man hittar mig bäst på LinkedIn. Facebook hade jag tidigare som, ja, men det var väldigt privat, men nu har ju det också blivit väldigt, väldigt mera jobbfokus där. Twitter var jag tidigare på, men det är jag inte längre, så det behöver vi inte nämna. Men LinkedIn och Facebook, de är nog bra. Och så Just. funkar ju också mejlen. Den funkar fortsättningsvis. Även om jag inte är världsbäst på att svara på mejl. Men den är inte, för jag kan uppleva mejlen i en sån här, det är nästan det första som får stå tillbaka lite, för mig i alla fall, att den är svår tycker jag. Och det där hoppas jag verkligen att vi får in en assistent väldigt, väldigt snart som bara hjälper till. Det borde vara en relativt lågt hängande frukt, tänker jag, som kan hjälpa till att prioritera och liksom bara ge mig, Det svara på den här viktigaste. frågan enkelt så här nu, och sen så författas det ett svar som går ut och så där. Jag skulle verkligen vilja ha det. Det vet jag att Fredrik har pratat mycket om också. Ja, men jag är precis inne på samma linje. Jag är kolumnist i en lokaltidning här och jag skrev en av de tidigare som jag skrev, så handlar just om att drömmen om mailhjälparen, inte, du vet, Kalle Anka och Uppfinnar-Jocke har sin medhjälpare, så jag vill ha en mailhjälpare som gör exakt det som du beskriver. För nej, mailen är ett Mejlhjälpare, gissel. det är ju jättebra ord för Ja, övrigt. Det ja. borde bli ett nyord här snart, kan jag tycka. Precis. Jag tror alla behöver en sån. Linda, stort tack för att du besökte oss idag. Jag hoppas att vi kanske vi får se i poddens historia om vi kan återuppli eller ta en ny bekantskap längre fram här, för att det kommer ju inte att sluta hända saker på de här ämnena. Det kan vi nog slå fast. Så är det. Tusen tack för att jag fick vara med. Det var jättekul.